Hallå allesammans och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag är jag Alexander här och jag tänkte då prata om lite tidigare stortalanger och var de har hamnat idag, 5 år senare. Jag tog en säsong då 14-15 där jag försökte leta upp lite namn som det pratades mycket om inför den säsongen då. För det är ju 5 säsonger sedan i och med starten av den nuvarande säsongen 1920. Så jag har valt ut 5 namn och om detta är någonting ni hade velat se mer av på kanalen så är det självklart något vi hade kunnat göra mer av. Vi kan titta på lite olika perspektiv, vi kan titta 10 år sedan eller vad ni nu önskar. Jag vill bara sticka in er lite snabbt och berätta om att vi har en pågående giveaway tillsammans med Nordic Soccer Sales på vår Instagram. Länken kommer ni hitta i beskrivningen. Ta chansen nu att vinna ett par riktigt feta inomhusskor. Nu när det är mörkt och kusligt ute så är det alltid skönt att spela fotboll inomhus istället. Så ta chansen, länken finns i beskrivningen eller i toppkommentaren. Så hittar ni alla instruktioner ni behöver för att delta i giveawayen där. Men innan vi då sätter igång så vill jag gärna påminna er om att prenumerera på kanalen. Vi hoppas och siktar mot att nå 10 000 prenumeranter innan 2019 är slut. Så om ni hade kunnat hjälpa oss på den vägen hade det uppskattats enormt mycket. Då vill jag börja med den kroatiska Alen Halilovic som inför då säsongen 14-15 värvades från Dynamo Zagreb till Barcelona redan som en 17-åring. Summan landade på 2 miljoner euro men han fick inte mycket speltid under den säsongen, eller inte i A-laget då, utan han fick speltid i endast en cupmatch för Barcelonas A-lag. Där han då under största delen av säsongen höll till i B-laget. Därefter blev det lån till Sporting Gijon. Och utan att ha imponerat så såldes han sen då till Hamburg i Tyskland med en återköpsklausul. Där skulle han tyvärr då misslyckas och gick då sedan på lån till Las Palmas i Spanien igen. Men presterade återigen svagt. Han fick sedan lämna Hamburg gratis och gick då till den forna storklubben AC Milan i Italien. Men där han återigen inte lyckades ta en plats i A-laget. Utan han knappt representerade AC Milan innan han gick på lån till först belgiska Standard Liège och är idag som 23-åring utlånad till Herven i holländska ligan. Där han faktiskt har fått lite speltid men har då en bit in på säsongen inte startat en enda match. Så det var inte på lån i Herreven man trodde en 23-årig Halilovic skulle vara, utan man såg ju honom redan då ha slått igenom och var på gång på att bli en världsspelare. Men mittfältaren har ju en bit kvar på karriären och det kan ju vända snabbt i fotboll. Så att det får ju återstå att se om man kan göra något större avtryck i Herreven och kanske då slåss om en plats i Milan nästkommande säsong. Och då går vi vidare till den tyske Maximilian Meyer, mittfältaren då som är fostrad i Schalke 04. Han hade redan då 14-15 haft en full säsong i ryggen och spelade ju drygt 100 matcher i Bundesliga för Schalke efter då den här punkten som vi väljer att börja titta ifrån. Och det var ju ett Schalke som ofta presterade väl och Maximilian Meyer gjorde det ju bra. Ofta sin offensiv mittfältsroll men blev ju senare placerad lite djupare i mittfältet. Han var kapten i Tysklands OS-lag 2016 och i Brasilien. Och där blev det förlust mot just värdnationen Brasilien i finalen. Så ett silver på meritlistan för honom i OS. Sedan då 2017 vann han EM och blev utsedd som en av turneringens bästa spelare. Då han fick en plats i turneringens lag. Sedan då en tuff säsong 2017-18. Sen på säsongen 2018 kritiserade han då Schalkes ledning. Och det slutade med att han då i april varken spelade eller tränade en minut till med Schalke. Och fick då lämna när kontraktet gick ut. Då 2018 gick han gratis till Crystal Palace som många var förvånade över. Många hade spekulerat att han skulle hamna i en betydligt tyngre klubbadress. Men det blev Crystal Palace i Premier League och han fick ju inledningsvis relativt mycket speltid. I denna säsong har han endast fått speltid i 3 Premier League-matcher. Och Roy Hodgson verkar inte vara imponerad av den tyska mittfältaren som idag har hunnit fylla 24 år. Och han var ju verkligen sedd som nästa
mittfältsgeneralen för Tyskland. Men har ju än så länge inte levt upp till den potentialen. Och vi får ju då hålla koll på mig och se om man kan växla upp nu som 24-25-åring och ta nästa steg i karriären. Vår nästa spelare är holländska Rikairo Sivkovic. Och han blev ju väldigt hypad inför då 14-15 när han då säkrade en flytt till Ajax från Groningen. I Groningen hade han redan hunnit sätta avtryck som 17-åring där han hade slått till med 11 mål på 33 matcher. Det visar en väldigt bra målskörd för en offensiv spelare som inte ens hade blivit myndig. Det blev knappt speltid den kommande säsongen i Ajax A-lag, men han presterade väl i andra divisionen för då B-laget Young Ajax och producerade en hel del poäng under sin tid där. Men fick inte förtroendet i A-laget utan gick då först på ett lån till Willem II där det inte riktigt gick som det var tänkt och man får sammanfatta den perioden som misslyckad. Men året efter gick han till Utrecht på lån och det var väl där det andra genombrottet kom. Han slog till med en hel del mål och bevisade återigen att han är en spelare att räkna med. Och det ledde till att belgiska KV Oostende fixade hans signatur och han då flyttade till Belgien för en hemlig summa. Där tog det dock emot rejält och han lyckades inte leva upp till de förväntningarna han hade inför säsongen. Och då i februari 2019 valde han att flytta till Kina. Klubben som var intresserad var Changchuan Yatai i andra divisionen. Där har det återigen börjat täcka uppåt för den 23-årige holländaren. Där han har slått till med 17 poäng på 23 matcher. Även om det då som sagt är den kinesiska andra ligan. Och vi får se vad hans nästa steg i karriären är för Sivkovic. Och förhoppningsvis kommer han då tillbaka till Europa och kan bevisa att han faktiskt kan leva upp till den potential som han spåddes ha. Nästa spelare är belgiska Juri Tielemans. Hade redan då haft en full säsong i Anderlecht mittfält och redan hade det börjat knackas på dörren för att Tielemans skulle flytta utomlands till betydligt större klubbar. Ryktades som de absolut största var på jakt efter den unge belgaren. Men han blev kvar i Belgien ända till 2017 och hade redan hunnit debutera för det belgiska landslaget innan då han säkrade en flytt till Ligue 1 med Monaco för hela 25 miljoner euro. Där fick han inledningsvis väldigt mycket speltid, eller han fick egentligen alltid mycket speltid i Monaco som den säsongen presterade väl och slutade tvåa. Men sen var det ett tungt halvår som följde där egentligen hela Monaco hade det besvärligt och rörde sig i nedflyttningstrakterna. Och Tielemans valde då att lämna den eventuellt sjunkande båten Monaco för ett lån i januari till Leicester. Det lånet var då den resterande halvan av 2019 för 18-19 säsongen. Och där blev det succé direkt för belgaren. Det ledde till att Leicester valde att öppna plånboken och värva honom för 40 miljoner euro. Och det var ju ett väldigt bra köp för Leicester får man ju se det så här än så länge. Han har spelat i de flesta av Leicesters matcher. Och är ju idag en viktig startspelare för Leicester som ligger högt upp i Premier League och utmanar definitivt om Champions League-platserna det här året. Och då går vi vidare till den sista och den femte spelaren då på den här listan. Enes Unal, den turkiska anfallaren som hade lyckats etablera sig i Bursaspor som en anfallare att räkna med. Men han var egentligen aldrig en målspruta och han producerade ju relativt få mål på de minuterna han fick chansen i. Men Manchester City såg någonting i den unge turken och valde därför att köpa honom. Men han lånades direkt ut till Genk där det inte var speciellt lyckat. Och dessutom så följde han upp det med ett misslyckat lån till Nac Breda. Men det skulle vända för Unal som då gick på lån till FC Twente i Eredivisie. Och producerade 18 mål på 32 matcher. Och man kan ju lugnt konstatera att karriären hade fått fart igen. Då var han återigen het på marknaden. Och spanska Villarreal valde att försöka få hans signatur. Och de lyckades
till slut. Där fick han inledningsvis en del speltid. Men i oktober det året 2017 lånas han akut ut till Levante med en klausul att hämtas hem redan i januari. Den klausulen använde Villarreal och fick ju en hel del speltid på då våren i La Liga. Där han avrundade med 5 mål på 31 matcher totalt i Villarreal. Nu är den 22-åriga turken inne på sitt andra år på lån hos Real Valladolid, som ägs av den förre storanfallaren Ronaldo. Och Ronaldo måste ju då säga någonting att utveckla i den unge turken och har ju därför sett till att han ska vara spendera ett andra år på lån där. Han har ju en bit kvar att växa upp om man ska nå den potentialen han förespådes att ha. Men han är bara 22 år gammal och han har ju flera år på sig att nå sitt tak. Men det var väl det jag hade tänkt ta upp idag. Jag tänkte att det var lagom med 5 spelare. Så får ni se då om detta är någonting ni vill se mer av på kanalen. Så är det gärna någonting vi kan göra i framtiden. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm då återigen inte att prenumerera på kanalen och hjälp oss nå 10 000 prenumeranter innan 2019 är slut. Gilla videon om ni tyckte om den och kommentera vad ni ser de här spelarnas karriärer sluta någonstans och även om vilka spelare ni kanske hade velat då att vi tar upp i framtida videor med detta ämne. Så ses vi i en ny video snart igen. Tack så mycket. Hej!